Tjena och välkomna! Idag är det dags för Speedway, smederna mot lejonen. Den här matchen blev ju inställd förut på grund av regn, eller vad det var. Och idag har det regnat igen, så jag hoppas att inte den här matchen blir inställd andra gången idag. Det vore jättetråkigt. Nu är det ganska mulet bara och det ser ut som att solen börjar komma lite fram där borta, men vi får se. Ja, smederna mot lejonen alltså, och smederna har riktigt bra form just nu. De har 5 raka vinster så här långt. Och det kan bli att det blir 6:e raka ikväll, men vet. Det vore riktigt nice. Men ja, det är långt kvar dit och jag vet att lejonen, de har en bra lag. De har många bra förare. De har ju han Robert Lambert och Kasper Sack och Benson och Miskoviak och ja, de har ju några stycken där. Sen har de ju den gamla smedföraren, Linus Eklöv. Men det som kommer bli spännande, det är nummer 6, Max Pelsing. Han kommer få köra för smederna också ikväll, så det ska bli riktigt spännande faktiskt. Men ska vi ta och kika på laguppställningarna? Så här ser det ut. Ja, så där såg alltså laguppställningarna ut. Nej, ska vi dra mot speedwaybussen nu då? Så det gäller bara kötta och inte bli mätta. Det är bara kötta. Så tar vi lejonen också ikväll. Kom igen nu kör vi! Yeah! Känslan säger att den här matchen kommer bli jämn. Men jag hoppas jag har fel. Det är inte kul när det är jämna matcher, fan. Det är inte bra för hjärtat. Fan. Ah ja, nu drar vi mot speedwaybussen och hoppas vi krossar de där lejonen, men vilket jag tror kommer bli svårt, men vi hoppas på det i alla fall. Nu kör vi. Ja, då kör vi en monster. Monster juice blir det till den här matchen. De börjar om 15 minuter. Laguta och Jeppe Jensen. Kom igen nu då. Just nu 3-3 läge, men Laguta närmar sig. Ja, jag var orolig att det händer allvarligt med honom. Nej, men han verkar må bra. Det blev omstart. Just nu.
det var andra hitet. Fem till Lejonen. Kom igen nu då! Och Vetlanda leder med 8 poäng. Femte hitet. Nej, sjätte hitet. Det är massa. Det är sjätte hitet nu alltså. Kom igen nu. Nio hit körda och det är sjukt jämnt. Smederna leder med 2 poäng. Ja, de låg innan under med 8 poäng. Men nu har Smederna hämtat i kapp här så. Alltså den här matchen kan sluta hur som helst. Fy fan. Är det kul när det är lite spännande? Eller inte? Fan, inte bra för hjärtat som jag sa innan. För spännande match alltså. Uff, uff. Ja, ja. Smedan leder med 2 poäng. Och det är, vad är det? Är det 6 hit kvar? Ja, 6 hit kvar. Då går vi och sätter oss då. Nu lite salmiakki. Mjölkchoklad. Och det har lite energi. Kom igen nu. Pontus! Fan vad härligt! Viktiga poäng! Det står lika inför sista hitet. Sista hitet nu och det står 42-42. Oh, jag vill inte sveta hur snabbt min puls går nu. Kom igen nu då!
med från start. Med från start nu och hjälp varandra nu. Kom igen nu, kläpp sugorna av bak. Dakota. Kom igen nu då. Kom igen nu då. Oj, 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 oj! Bra, bra! Fem meter på väg! Håll den nu då! Så ja! Ryska raketerna! Dynamiterna, vad fan ska man säga? Kom igen nu, fan vad bra! Helt jävla sjukt! Håll den nu, håll, håll, håll! Oh! Oj, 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 oj! Ja, vad bra! Håll nu, håll nu, håll nu! Sista varvet nu! Sista varvet! Jo då! Kom igen nu då! Håll det här nu! Så ja! Ja! Ja, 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 ja! Ja! Ja, vad bra! Meta! Woho! Ah, vad härligt! Smederna vinner! Sjukt bra kött av smederna! Alltså det är farligt när det blir så här spännande. Farligt för hjärtat. Det är så onödigt att det ska behöva bli så här spännande. Nej, skämt åsido, det är kul. Men fan... Man vill ju bara att de ska bara in och sen bara krossa motståndaren direkt, men så det här matchen, visst det är spännande, alltså det är sjukt spännande. Men fy fan, farligt för hjärtat som jag sa. Fy fan. Men alltså det är helt sjukt. Sjätte raka vinsten alltså. Sex vinster i rad. Helt sjukt. I början av matchen kändes det som att spelarna var inte riktigt med i farten. Farten var inte riktigt där, kändes det som, men sen jävlar kom de tillbaka. För Lejonen ledde ju med 8 poäng där ett tag. Men sen jävlar kom smederna tillbaka. Nej, det här kan gå hur långt som helst alltså. Fortsätter grabbarna så här så, oj oj oj. Det luktar fjärde guldet. Nej, vi ska inte säga någonting, vi ska inte säga absolut ingenting, det är så tidigt. Det gäller att fortsätta att hålla formen. Bara kriga, kriga. Aldrig vara mätt. Bara sätta på. Ja, ja. Det var allt för den här gången. Glöm inte att gilla och prenumerera om ni vill ha mer såna här videos i framöver. Ha det gött. Hej då.